Vi ska nu illustrera en blockad av nervus ulnaris, det vill säga om vi vill göra ett ingrepp i lill och ringfinger. Man kan dels blockera på handledsnivå, men man kan även blockera, vilket är lättare, på armbågsnivå. Nervus ulnaris glider ju runt kondylkanten här, och på denna patienten här så känner vi nervus ulnaris här. Nu håller vi nerven. Man börjar då med att tvätta med sprit så att man dödar hudbakterierna. Därefter tar man sin spruta med lokalbedövning. Man papperar nerven. Och sen går man in och så lägger man en injektion dels anteriort om nerven. Och när man har gjort det så packar man ut och sen går man in strax bakom nerven. Och här är en fördel om man lägger upp till 10 ml bedövningsmedel. Och återigen så kan man vänta gärna 10 minuter, kanske 15 minuter, så att blockaden tar ordentligt i nerven.